31 eller 34. SM-koordinaterna för maximipunkten på kurvan y är lika med 8 minus 2 x upphöjt till 2. Så har vi a där. Y är lika med 8 så tar jag med 2 x upphöjt till 2. Så har vi y prim är lika med negativ 4 x. Maximipunkten, det måste vara lika med 0, så har vi negativ 4 x är lika med 0. Så x är lika med 0. Det vill säga y är lika med 8 minus 0. Därför att det här är 0 där. Så y är lika med 8. Så har vi 0 och 8. B. Y är lika med f av x är en andragradsfunktion vars graf har en maximipunkt på y-axeln, exakt samma som den här. Därför att om vi ska göra graf på den, kanske jag skulle visa den med en miniräknare. Här har jag skrivit själva funktionen, så är jag x där. Sen draw. Som vi ser är att maximipunkten ligger i axeln, alltså när x är 0. Så vi ska göra f av x också likadan. Så har vi a minus, om vi kallar den tvåan där för b nu, x upphöjt till 2. Så. Då har vi f prim x blir det. Den här blir 0, så har vi negativ 2bx. Och den här är en linjär, alltså exponenten är 1. Så det här är en linjär, så det är y är lika med negativ 2bx x upp till 1 eller x. Det vill säga k-värdet på den är negativ 2b. Och den negativ 2 betyder att den minskar. Och frågan är, visa att grafen till funktionens derivata alltid är en rät linje med negativ lutning. Så ni ser här nu. Det är negativ lutning. Så vi skulle gå igenom origo därför att plus 0 här egentligen och m är 0. Så när x är 0, då y är 0. Då går det igenom origo.